Hej hörni, det är Karo här och det är dag 7 av att öppna en julkalender varje dag fram till jul. Nu kör vi. Det är också advent idag, vilket betyder att vi får öppna en extra lucka av Ayokus adventskalender. Men vi börjar med Olof. Lucka 7, alltså 7 är ju mitt favorit. Oj, jag förstörde min kalender. Favoritnummer. Vi har ett tåg. Vi kör Dreamland. Lucka 7. Oj, jag fick ett litet hjärta. Det var fint, men ja. Vi kör min älskade Apoliva. Åh, den är stor. Vi fick en Passion and Nature Hand Cream. Jättebra. Okej, nu kör vi adventskalendern. Lucka 2. Jag hoppas att det här är typ ett halsband på örhängen. Vad gulligt. Oh my god, det är ett armband. Ser ni hur gulligt? Så här stjärnor. Wow. Det var allt för dagens lucka. Skriv vad ni fick i dagens lucka så hörs vi nästa video.